ta sig förbi här. Renmark här, ge bort ett jättevackert mål, jättebra. Dennis Jaldin släpper upp här till Emanuel Jeboa som gör mål igen för UMFC, gjorde även mål i senaste matchen. Kölar vackert in den in bort bakom Steffen Kraus. Tänder upp, lägger vidare efter högerkanten mot Renmark. Renmark måttar in, spelar in bra i boxen här mot Hultberg och det skottar en jättevacker kvittering. Bra spelat där. Anton Renmark lägger in och pang i bygget. Henrik Hultberg klipper upp den högt. Samtidigt som Boy försöker ta sig fram. Han gör då Isak Boye. Isak Boye, Isak Boye! Han gör mål! Isak Boye vinner sin duell där mot Jesper Åhman och han behärskat rullar den förbi Steffen Kraus.